Det är skitbra. Ja. Ja, vad fint. Det kör vi. Ja, perfekt. Där. You have never heard any jokes on that, right? Never. Cool tjej. Ja. Hon verkar rätt kul faktiskt. Ja. Vad är det? För speckelpen. Det är de gröna. Kolla här, de är alldeles prickiga. Ja. Det är en kropp. Det är som det. inte bry sig. Kråka. Never mind. Just ignore. Sätta upp stolen kanske? Ja, stol. Det är inte så tokigt. Man tycker skönt. Precis. Viktigare än livet. Somnat är bra. Ja, vad härligt. Perfekt ställe.
Himla goda här. Ja. Han hade liksom väckt Jag vet inte, om man tittar på mängden tid han låg på ryggen, mängden värme han la in i arbetet. Han kommer att grava fläsk. Man kastar ut den. Vad är ett förslag? Jag så. Ja, i allmän.
Rocking on the Rocky Mountain. Man måste hitta den rätta storleken där. Det är väldigt viktigt med storleken. Skott. Detta blir en köl eller ett roder? Roder tror jag. Lite stort än så länge. Vad ska du börja med? Jag ska nog diska och göra i ordning efter frukosten. Så ska jag nog börja sedan. Ska vi säga så att allting som görs innan Uffe börjar är diskvalificerat. Ja, precis. Ja. Ja, det är en bra regel tycker Jag har jag. läst på reglerna. Ja, jag har läst på. Det gläder mig. Men det där var bara en prototyp. Så. Det här är en prototyp. Ja. Det är spännande sen när du gör den skarpa. Den kommer i fullstorlek. Ja. Skalenlig. Du vill se den barken du får tag i. Det kommer kosta en skog eller två, men det är värt. Ja. Jag har inte koll på. En loppet är 20 sekunder kan jag snabba.
100 år. Ja. För att backa. Du backar och hela civilisationen. Det var en framgångsrik mutation. Välkomnar vi Nisse och Ulf till du är så här. Ja, men det måste märkas fina. Utan att ha kommit måste på något. Det känner man igen. Kvar ramlade över den. Men du har sovit lite mycket också. Det är bara annat. Jag tänkte att man ska sova en natt. Hallå? Ja. It's massage time again. Japp. Så just det. Måste vi upp på andra sidan här. Ja, det går i solen. Jag känner mig lite tjockare. Jag får släppa ut midjebältet.
Ja. Har vi släckt vattnet? Släppa. Jag inte bara går. Vad blir det med tjänst för? Ja. I min toppskikt. Ja. De är...